Tjena allihopa, Sajtos här och idag är jag med mig Niklas igen från Dead Island-serien och vi kör... vi kör Sursum 3, skitsamma. Vi tänkte köra igenom det här spelet, jag och Niklas. Det var ett tag sedan vi körde ett spel tillsammans, för en serie. Så vi får se om ni tycker om det, glöm inte att likea. Dela till era bästa kompisar eller mor och morfar, var som helst. Så kör vi fan Niklas. Där är Niklas, en han tjej. Jag ser ut som någon biff, sa Niklas nyss. Eller i början. Jag var någon cool kille tydligen. Men det här spelet är fett roligt. Det kommer komma någon rymdvarv och så här tror jag. En sån här skepp. Just det, det kommer ju dö. Nej, du dör inte. Är det där? Det är skönt att vara på en sån där. Bam, bam, bam. Och det är en secret här. Va? Hittar en jävla guldsäck. Ja, där kommer alla monster. Här är en sån text igen. Fan, vänta. Kolla, nu kastar vi hjärtat på honom. Han. Vi har inte fått någon vapen än heller. Kasta hjärtan! Nej fan. Ja just det, man skitar upp hjärtan. Åh oh, jävlar. Kolla på, vart är det? Jag varnar för alla små unga som kollar på det här. Det är jävligt blodigt. Och allvarligt. Och seriöst. Oh. Serious. Wow. Det här luktar ett öga nu. Kasta ögat på den hela monstret. Det är ju halvstunnade. Men då får vi vapen, eller en pistol. Det är nu de här jävla skrikgubbarna kommer. Vänta här. Här bakom är en secret. Det är ammo till en jävla rifle. Här bakom. Wow. Vi ser jättemycket secrets att hitta. Så vi är typ runt och letar. En till text, såg du inte den? Vadå? They won't give the piano to Alex. Nej, Alex. They won't... Alex. I want to give you piano to Alex. Jag ska säga det till Alex sen. Vänta, vänta, nej, kasta huvudet på. Oh! Men nu är det här. Okej, nu behöver jag sända. Oh, vänta, kan man upp här tror du? Över här. Det här går inte, jag skitgrejer. Här finns det jättemycket secrets uppe på husen och sådär. Vad är alla bakom mig? Ja, låt han vara. Jag vet inte vilken svårighetsgrad vi kör på. Jag tror vi kör på is och sånt där. Jag är säker. Kom igen. Oh, jävlar! Här vet jag att det är secret. Man kan hoppa över en staket här. Nu ser man ju oändligt med skott. Ja, i pistolen, ja. Det är bra, det. Så är jobbigt annars. Vi springer länge hit och då kommer mycket sådana här skrikgubbar. Nu har vi ju skitdåliga i ettan ju. Men så... Skrikgubbar. En tjej som sitter ut ett öga mot monster. Snyggt det. Jag har varit att hoppa om du vill ha. Fyra apa. Grymt. Jag är inte här. Där. Tyst. Det är Linus som kommer. Vad är det? Hemlig sak. Här också. Jag vet, det är asmycket hemliga saker här. Det är här bakom, man kan, kom för mig. Vad fan är du då? Här. Det är fan långt. Det springer så snabbt att spela så jävla skönt. Här, kom upp. Ja. Men staketet här. Secret yard found. Oja! Oh jävla, oh! Men här får man inte möta sen när vi kommer fram till banan. Egentligen. Här, hoppa upp här, kolla. Den igen. Linus, vänta, vad fan är det? På det här?
Wow. Står inte still. Du går på över här, tror du? Ja, det är långt. Har du sett det? Nej. Nej! Snyggt. Ligger den där? Nej, skit i dem. Jag vill inte stoppa över dit, ja. Va? Gå fan inte. Åh, oh, nej! Vad är det nu då? Inget. Så nu kör vi, nu tar vi de hela skrikgubbarna. Nej, vad fan! Fan var du så vägen då? Det går ju inte! Vad fan är det nu då? Men det var ingenting där. Så. Så gör man. Nu kör vi, nu tar vi de jävla med. Men. Det är en låda. Kommer en. Den är jävla förkört. Kör vi på den. Åh! Oh jävla! Många! Vad fan var det fel jag gjorde? Åh jävla! Nu blir det rockmusik. Nej, den här musiken skön som fan. Jag dog Galgidus. Dog du? Åh! Spånar! Du fick spåna där uppe! Det är blodigt. Det här är så på ettan också, vet du. Du vet de är ute i öknen där. Då kommer de så en så här, och sen kommer flera stycken sen. Exakt ja, som på ettan, fast det här är ingen öken. Kolla vad snygg. Min pistol är alldeles blodig. Ja, min var blodig försvann. Här var det. Jag har inte kollat efter secret faktiskt. Jag ska kolla om man kommer upp. Ja, här kan man komma upp. Nej, fan. Vad fan? Nej, jag har fastnat. Nej, det är ingen kista. Jag tog den. Hörde du det? Ja. Alltså, vad fan, kolla! Alltså. Vad här då? Varför hittar du dem? Du lovar. It's too hot out here to hang around. I'm heading inside to find Professor Stein. Copy that. Watch your six. That place is totally full of aliens. It's about to be full of demons. Nej, men jag plockar upp den här. Så där är min monster. Jag ska fan hitta en secret här. Det måste fan finnas. Det är ett hus. Hur lider såg du där då? Nej. Jag bara fightar som jag bara sparkar undan då. Äckligt samma. Jag kan inte bry mig. Det är nog svart här. Kolla på det här. Kommer nu. Vart är det då? Vart är det då? Kolla på den här sista här. Åh, ja! Ja, hur gör du sådär? Jag vet inte. Det stod mitt liv, men det var lite fort. Ja, här. Ja. Han flyger iväg. Oh, Linus spring! Oh, jävlar! Oh, shit! Vad då? Jag tror vi kör på medium. För om man köper is, det har på typ ett skott, två skott tror jag. Oh. Au, vad fan gör han? Ah, vad fan? Kommer jag överallt? Jag spelar ett par gånger sönder här. Siktar in och vad fan, jag dog igen! Jävla noob! Vad fan? Kom han ifrån? Bakom mig! Jag inte såg jag andra. Nej, lugnt. Vi har två extra liv kvar. Två, jag har fyra. Jaha, det var skit. Akta dig, han kommer ju! Jävlar!
Vad fan är han? Kolla nu. Oh, kolla nu när jag sparkar in den här väggen. Nu går vi vidare. Här till vänster har jag varit, tror jag. Åh, oh, vadå megalagg? Fick du lagg, eller? Oh, vänta, jag ska sänka grafiken lite. Mm, gör det. Oh, jag kör på... Jag kör på medium. Kör på ultra nu. Ja, det stod ultra där. Det var kommer innan den där grejen kom upp. Uber. Upp allting nu. Bra mycket armor som skit. Jag tror inte det finns en seeker här någonstans. Om jag kommer upp på det där höghuset är det omöjligt. Kolla vad fan. Det är det där här. Jaha, du sprang bara in. Nej, det var ju... Det var ju var två månader kvar. Tre. Nästa bana! Tjej. Tack för att ni kollade på första avsnittet. Vi hörs när vi ses i nästa video. Hej hej! Shut up and drop down!